Hej! Jag ska visa hur du kan titta på hur ett verb böjs i svenska med hjälp av lexin. Och här uppe på datorn i alla fall så står det välj språk. Men när du ska titta på grammatiken på ett verb, alltså hur verbet böjs, behöver du ingen översättning. Du måste inte välja språk, utan du skriver bara verbet här. Och lexin har sina verb i presens när man söker på dem. Så vi kan söka på tittar här med R på slutet, i nutid alltså. Så jag skriver tittar och slår upp. Och då ser vi här tittar, och det är bra att titta här också, att här står det verb. Då vet vi att vi har hittat rätt, att det inte finns ett substantiv också, utan här är verbet och det var det vi ville titta på. Ja, här står att titta. Att titta, det är alltså infinitiv av verbet. Sen kommer tittade, som är dåtid av verbet för att det slutar på de, tittade. Och sen kommer har tittat, som är supinumformen tittat. Så det är lite svårt, eller man måste tänka på att de sätter presens först, tittar. Sen här har de infinitiv, preteritum eller dåtid, supinumformen och det sista här som slutar med ett utropstecken är imperativ. Titta, alltså om du vill säga till någon att titta. Det här är väldigt bra när vi kommer till verb i grupp 4, för då är det svårare att gissa. Så vi ska söka på ett annat verb och kolla. Vi kan ta till exempel drar. Jag drar något. Jag söker på det. Här står det drar. Här står det verb. Okej, bra. Och här har vi då infinitiv, att dra. Det är inte så konstigt. Men sen preteritum blir drog. Och supinum dragit. Här har de också lagt participformen i, vad heter det, alltså perfekt particip som man kan använda som adjektiv, är dragen. Och sista här med utropstecknet är imperativ. Så mitt tips är att du tränar på att använda lexin så att du kan se hur verben böjs. Och ibland kan det ju vara lite svårt om de lägger sådana här adjektivformer, particip av verben. Men det är bättre att du försöker och sen kan du fråga en kompis eller lärare om du är osäker. Det är väldigt bra att vänja sig vid att använda lexikon också för att kontrollera grammatiken. Till exempel när du skriver. Så om du har några frågor så kan du skriva dem i en kommentar. Hoppas att du hade lite hjälp av den här filmen. Tack så mycket. Hej då.